Ja, bror. Nej. Jo, mina vänner. Ny dag, nytt avsnitt, nya möjligheter. Alla hjärtans dag närmar sig och idag ska vi göra något riktigt fint. Och det är en alla hjärtans dag-börjare. Ni som såg mitt pizzaavsnitt vet att jag pratade väldigt mycket om pandemin. Och vi måste värna om våra lokala små aktörer nu när allt det handlar på nätet. Så att de överlever efter att pandemin är över. I Göteborg har vi en mysig liten gata inne i Haga med små lokala butiker. Och i samarbete med Göteborg Company, Göteborg City Shopping, ska jag idag gå och handla i två av deras butiker. Ni som tänker att det inte är så himla coronavänligt att jag besöker butikerna fysiskt, så har jag ringt och bokat butikerna i förväg, så det kommer bara vara jag där under besöket. Skulle det vara så att ni är intresserade av att handla någonting men inte har möjlighet att komma in, så erbjuder de flesta butiker onlineförsäljning eller anpassad försäljning där de kommer ut och lämnar varan till dig, vilket jag hellre föredrar. NK och Nordstan erbjuder även jävligt snabb hemleverans. I pizzavideon som jag nämnde alldeles nyss beställde jag till exempel min köksmaskin via NKs hemleverans och deras hemsida, för det funkade skitbra. Och dagens present är kött på Nordstan som jag beställde igår innan klockan 13, så jag fick hem det samma dag till och med. Och hej, lyssna här, du behöver inte ha en flickvän eller pojken för att spendera alla hjärtans dag. Det kan vara med familj, vänner eller till sig själv till och med. Du vet, unna sig lite. Då har det present blivit till min vän och broder Edwin Ed Haddadian, även känd som DJ Cash. Ni som sett mina tidigare klipp vet ju att vi bor tillsammans, så det kändes väl som att det blir en rolig grej. Så ja, det var det. Jag orkar inte prata med här nu, så låt oss gå och handla lite och sen åka hem och göra denna fina burgaren. Okej, jag befinner mig just nu på Curry House här i Haga. Tänkte kolla om de har lite fin svartpeppar och någon salt. Det här är Sepide, ägare, familjeföretag. Vi har funnits här i snart 30 år. Hon ska hjälpa mig att hitta något som vi ska använda i hamburgarna. För jag använder ju salt och peppar, som de många vet som har sett mina videos innan. Du kan ju visa mig här. Nu befinner jag mig inne på olivolja etc. här. Det är en mysig butik med massa olivoljor. Här med Marie. Hon ska hjälpa mig lite. För ni som sett mina tidigare klipp så använder jag olivolja i princip vartenda klipp och i nästan all mat. Kolla runt lite och ta med oss någonting härifrån. Mycket trevligt. Nu kickar vi hem och lagar denna burgaren. Kolla här, jag ska trolla. Häftigt. Det här kommer vi använda för att göra burgaren. Eftersom temat är kärlek och värme så går vi för mycket rött. Så om du ser här, chili, picklad rödlök, bacon, sötpommes, det är ju inte rött. Chili mayo, det är liksom, det är ju inte rödare hållet. Sen så har vi lite sallad också bara för att bryta lite så att det blir snyggt i alla fall. Brödet är ett rött briochebröd som jag har bakat själv. Kommer inte gå igenom idag hur man gör detta. Jag vet inte om ni är intresserade av att lära er baka eget briochebröd. Annars ser det ju såklart ut så här i vanliga fall, mitt hemmabakade brioche. Är det så att ni är intresserade och vill, så skulle ju ett avsnitt på briochebrödet, så kommentera nedan så jag vet, för jag är inte säker på om det är så populärt för er att veta. Det är jävligt gott i alla fall, ni kan se här. Det är såhär det. Såhär luftigt, smörigt. Mm. Sött. Ej, det här bröd är tvärgott. Så börjar komma ut så här. Bröd, chili mayo, bacon, krispsallad, dubbla puckar kött med cheddar på, picklad rödlök och så chili mayo på toppen då. Sitter där och klipper och inser att den här jävla idioten glömde tomat. Så ja, det ska vara tomat på den också, såklart. Det är för fan rött. Till det kommer jag servera friterad sötpommes med parmesan och gräslök. Den här är helt otrolig. Till detta kommer jag såklart använda produkterna jag köpt idag då. Här är presenten till DJ Eddie Cash, aka Edwin. Häng med här nu, så sätter vi igång. Vi börjar med brödet. Som ni vet tidigare, så vi förbereder alltid början först innan vi steker allt kött, som ni sett alla mina andra videor. Så vi kommer rosta den, mediumvärme.
med först lite olivolja. Detta är en jävligt fin olivolja från Spanien som jag fick av Marie. Många kanske tänker bara med olivolja som olivolja, och det kan jag säga det efter idag. Så är det fan skillnad på olivolja. Lite lätt. Så bara lägger vi den så. Låter den rosta så här lite. Så, mjukt, luktar gott. Aj fan, baconet. Och hej, äter du inte fläsk så är det inga problem. Det finns kalkonbacon, så det är bara att köpa det istället. Funkar också bra, gör samma sak som jag gör nu. Lägg dem så här. Bara om du har kalkonbacon så kanske du vill att den ska vara lite fetare. Så dutta på lite olja på den istället bara. Och släng in den i ugnen så som jag kommer göra nu. Så den åker in nu, jalla kickers har det. Cirka 175 grader varmluft. Brukar köra ungefär i 10 minuter. Eller tills de är krispiga. Vilket du ser med dina ögon. Så använd dem. Då fortsätter vi med brödet. Schmack. Chili mayo. Recept på chili mayon finns i min chili cheese video. Så gå och checka den. Den länkas här nu. Grattis. Snyggt. Bra jobbat Simon. Nu ska jag bara vänta på baconet. Och så kan jag lägga den här. Så vi väntar. TikTok. Tvärkul. Ja bro, kolla här. Bra färg, krispighet. Okej, okay, låt den kylas ner lite bara. Perfekt. Så, på med krispsalladen. Snyggt, perfekt. Nu är denna förberedd och vi ska gå över till köttet. Men jag tänkte att vi har sötpommelserna först. Så jag kommer låta den här stå och lägga ett litet lock här. Så, va? Då går vi över och gör lite sötpommels först. Och sen i slutet så steker vi köttet. Så att vi inte behöver låta början stå och bli kall tills att pommelserna friteras. Och det är det vi gör nu. Nu börjar jag hälla upp lite olja här. Och jag kör rapsolja här. Så. Så sätter jag den på ungefär mediumvärme. Jag tror bara att det inte är så säkert att köra här. Så vi går över till spisen. Det är väldigt viktigt att det är rätt temperaturolja. Så jag kommer sätta den här på ungefär mediumvärme. Och låter den värmas upp först. Och så har jag en sån här att mäta temperaturen med. Och har ni inte en sån här, köp. För det är otroligt hur mycket användningsområden har. Så jag kommer låta den värmas upp. Och så mäter jag temperaturen. Och temperaturen på oljan ska vara ligga runt cirka 170 grader för sötpommes. Så mediumvärme, 170 grader. Så! Cirka 180-90 grader. Det känns lite varmare som oljan kommer kylas ner när jag lägger i pommesen. Så vi bara sänker ner våran pommes så här lite försiktigt. Sakta bara, det kommer svetta här nu när jag lägger ner dem. Ja bro. De har kommit så ungefär till 5-6 minuter. Man ser ungefär när de har fått färg. Du kan plocka ut en pommes och bara känna och smaka snabbt. Du vet att de är klara. Och stilla och hålla temperaturen hela tiden. Så fort de här åker ut kommer jag gå på med salt och riven parmesan direkt när de fortfarande är så lite flötiga och varma. Vi vill att liksom osten ska smälta på pommesen så det blir bara gott. Och sedan toppar vi det med lite gräslök för att det är snyggt ut och att det är gott. Mycket bra. Då steker vi upp köttet bara. Sen slänger vi upp den här skiten. Kött som jag använder idag är högrev som jag malt själv. Hur jag maler och vad jag gör finns i min första video här uppe. Picklad rödlök. Och här skulle det vara chili på. Som jag också glömde såklart. Ännu en röd faktor. Katastrof. Locket. Vänta lite. Och så våra sötpommes. Wow, bro. Eddie! Ja, bro. Kom lite bro. Jag har en present till dig. Nej, bro. Jo, bro. 100%. Kom. Oj. Ja, bro. Berätta, vad är det här? Det här är en allhjärtans dagbörjare. Man kan laga den till sig själv, man kan laga den till sin kompis. Ja, bro. Ta. Och den här? Nej. Jo, bro. Vad är det här? Det här är från en kompis till en kompis. Vad är det här? Ta det. Köpte den? Ja. Riktigt? Ja. Har du köpt den? Jo. Tyvärr, gå och söt på mig.
Varför ljuger du? Ja, bror! Nej! Det är jävligt kallt i vårat golv här hemma. Vi fryser alltid om fötterna. Vad feta! Ja, bror. Kolla, bror. Det är äkta fårskinn, det är äkta. Man aldrig fryser. Nej, bror. Vi kommer inte frysa mer. Vänta. Jag köpte en till mig också. För samma. Man ska unna sig själv också. Vi ger lite kärlek till sig själv. Kom, bror. Vi tar på oss dem. Oh, shit. Hej då, vad tvärsköna. Äkta får. Äkta får. Bro, tack så mycket. Varsågod, bro. Tung är du. Tung är du. Ska vi prova den här början, eller? Låt oss ta en provsmak. Kolla här. Skål. Skål, bro. Tack för skorna. Tack för början. Okej. Okay. Otroligt. Snygg också. Riktigt vackert. Hoppas att ni gillar videon. Hoppas att ni följer mig. Och hoppas att ni gör det här hemma. Så ses vi till nästa gång.